God morgon, Olle-Felicia Bergström här. Välkommen tillbaka till en mysvideo. Jag har precis vaknat och tänkte bara så här, jag satte på så här lite jazzmusik och tänkte bara så här, nej, jag behöver ta kontroll här hemma igen. Det är it's a never ending story. Ta fram någonting mysigt, en kopp kaffe, te eller någonting annat. Så småstäder vi plockar vi tillsammans. Jag brukar alltid börja med att här ser vi ju, jag är nu när jag spelar in det här mitt i hela processen av att fixa ordning. Och jag behöver filma i kapp lite för att min syster ska utomlands då, då. Eller är utomlands eller vad vi nu är här någonstans. Så det här är alla julsaker som kommer att stå kvar. Så har vi pressutskick som jag lagt upp men som jag ska sortera och ställa lite vart de ska. Men jag brukar oftast springa och samla ihop lite kläder som jag vet ska till tvätten. Det här är Alex jobbkläder som de ligger kvar. Och då brukar jag bara gå och så lägger jag dem där. Så tar han resten sen. Här kommer jag att samla skräp som vi ska gå och slänga. Frågan nu är om jag ska ta ner, vi har tvättat sängkläder så vi kanske ska vika dem. Jag kanske också ska sätta på mig ett par byxor så slipper ni se min rumpa. Det där var inte min finaste vikning, men det är vad det är. Och ja, jag behöver köpa en ny dörr. Alltså, kommer ni ihåg att jag var tvungen att hacka sönder dörren? Sen när jag har folk här så glömmer de bort att dörrhandtaget inte sitter fast. Så det är liksom eltypat. Nej, men jag orkar inte ens. Alltså jag behöver typ en handy person som kan komma hit och hjälpa mig. Jag börjar oftast med att bara plocka det jag ser. Och så flyttar jag runt det. Och sen när det är liksom tillräckligt där, då börjar jag lägga in det. Funkar för mig. Jag tar det jag ser på en gång. Att jag kan få ett direkt resultat av. För att in med kläder i garderoben, då behöver jag ta tag i garderoben. Och det är ett projekt igen. Ja, vi är där igen. Då kör vi, plockar lite disk. Sina saker. Vad ska vi köra nu? Mitt största problem här hemma är att jag behöver verkligen gå ner i källaren och ta tag i det. Jag har faktiskt täckt ut en hand till
två personer, just nu är det en av dem, som hjälper till att organisera och fixar och rensar. Jag vet inte allt sånt och jag behöver verkligen den hjälpen. Skulle ni vilja se en hel video, alltså mitt förråd? Det är katastrof där nere. Man kommer inte ens in. Just nu har jag ju tömt alla julgrejer, de står här uppe. Så ni ser ju liksom, ja. Och varför jag rensar och fixar här idag är ju för att jag ska julpynta. Så vi får se vilken takt video som kommer upp i helt enkelt. Kanske blir lite förvirrande, men då får det bli så. Näst på tur är det här kaoset. Jag vill slå ett slag för de här, de är otroligt jäkla goda. Så dadlar inte min grej, men just de här, de smakar surkola. Så finns det några som har typ nötter och salt, typ jordnötssmör smakar de typ. De är så goda. Grejen här blir att vi har tre maskiner här som används ofta. Ismaskinen används typ hela tiden. Vi har en kaffebryggare, den används för Alex dricker väldigt mycket kaffe. Och en brödrost. Önskar jag ett annat system där de inte behöver stå framme. Men eftersom att det används dagligen så får det se ut sådär. Kaoshörnan. Den här lilla lådan har vi gjort så att vi har bara kastat ner saker i den. Och vi har lite saker som inte ens ska vara kvar i hemmet. Vi kan börja med att säga att det där ska ju bort helt. Sen blir ju resten en snackslåda som egentligen ska in där. Men då måste jag rensa ut hela det skåpet. Just nu ska jag bara städa främst dykliga så att jag orkar gå in i skåp en annan dag. Då var den typ tom. Men den kommer att få stå kvar. För att den är jättebra när det, det är som så här. Ja, brödet kan vi ju lägga ner. Chipsen. Kaffet. Här ligger en massa viktiga papper. Jag behöver gå igenom. Så här blev det nu. Jag ska torka av. För er som undrar varför jag har en extra spis. Är för att den här fick jag för flera år sedan och den passade inte in här och den här är supertrasig. Funkar fortfarande men supertrasig. Och jag hade till en början inte ekonomin att ta in en elektriker som behöver fixa det. För att det är olika uttag och man behöver byta och det får inte vem som helst göra. Därför har den stått kvar här för den är fullt brukbar, super toppen grej liksom. Men nu är det mer att jag behöver ta tummen ur röven och ta tag i det där. Det här är saker som ska ut härifrån. Det skulle ha följt med Halloweenpyntet men jag missade att Alex hade ställt det åt sidan eller om det var i diskmaskinen när jag plockade, jag kommer inte ihåg. Så att det råkar vara kvar. Jag köpte den här jackan från Angelica Blix kollektion med MKD. Och jag vet inte om jag ska byta till mindre storlek, om jag ska orka krångla för den var oversized. Men samtidigt typ inte, eller om jag bara ska lämna in och sy upp den. Oavsett, jag kommer kasta in den här i hallen nu, för det är dit den ska vara sen. Så tar jag den när jag kommer dit. Just nu kommer den här få stå kvar här inne. Nej, jag vet inte vad. Jag vet inte riktigt var vi ska ställa den här, men den ska inte stå i köket. Antingen så har vi kvar den här uppe i garderoben, eller så ska den ner i källaren. Men det är som sagt kaos där nere, så vi får se. Vi ställer den med allt annat i hallen så länge. Att det här sminkgrejen behövs också absolut tvättas av, men ställ den på sin plats. Alex arbetskläder, min jacka ska in i hallen. Så den ska vi hänga upp sen. Det är samma sin hög. Och den ska till hallen. De där glasen ska in där, men den står i vägen. Och jag kan inte flytta på den än. Här ser det väldigt stökigt ut, det är för att det där ska in i garderoben. Jag har julkalendrar, de ska in under granen när granen kommer upp. Jag har produkter här som ska rensas upp och som ska in i mitt förråd. Jag har organiserat hela garderoben med alla produkter efter kategori.
Så det ska in där. Vi börjar med fixordningssoffan. Produkterna som ska rensas in ställer jag här i mitten. Då så, då vet jag att där är en hög jag behöver ta tag i. Alex smink gömmer vi här bakom. Den här sminkspegeln måste jag verkligen sätta av. Då så, då ska jag kika vad nästa steg är. Next up, allt det här. Det här ska också hamna här borta. Och nu när jag var här så såg jag de där två kassarna. Och det här är julsaker. Som jag antagligen redan har gjort en hal på. Jag kastar saker i. En till liten skräppåse. Då har vi allt det här. Alex favoritdryck. Fruktdryck i mängder. Så att vi alltid har fått kallt. Den här kylen måste verkligen rengöras. Men som sagt, kommer någon dag, då ska vi se. Citron, som här fikonen. De får fan ätas upp idag. Jag lägger dem i frukten. På plats två till. Alla får plats. Toppen. Ja, nej men det här är då... Vi hade en fest med temat Anything but a cup. Och då hittade jag det här. Ett bubbelglas fast som en nappflaska. Alltså katastrof, det var jättejobbigt att dricka ur. Vad sorterar jag in den som? Den får hamna med Halloween-sakerna, för det är sånt som ska härifrån. Shots ska till sprithyllan. Den här ska inte vara där. Den ska in i badrummet. Det kan jag faktiskt också slänga in ett tvätt när vi ändå är här borta. Grejen är att jag vill göra det här som en mysig grej. Jag vill inte kaosstressa. För då kommer jag inte vilja fortsätta. Då var jag som glömde att sätta på kameran. Jag rensade bara ut det här tygen. Jag skulle bara ta en sak och sen bara gick ta farten och sen, ja. Korgarna behövs ju gå och se igenom, men såna grundsaker, inte idag. Ska vi hänga upp de här jackorna kanske? Videon fortsätter. Jag har hunnit med massa jobb idag, så nu ska jag ta det sista stället. Alex är vaken, ska snart dra till jobbet igen. Och jag ska börja med att plocka bort resterna här då, som har hamnat här efter jag rensat resten. Vi kör en liten timelapse. Thank you.
Ni såg att jag städade här. Varför det är säkert igen är för att jag spelar in massa videor samtidigt. Ja, det är jobbet som har skett idag. Så att nu när Alex har duschat klart så ska jag hänga tvätten. Och ja, vi börjar väl där. Alex, jag kommer ta lite saker. Alex som springer till jobbet har med sig, men tada! Gud vad skönt. Jag har glömt av tvättmaskinen. Så att där ska hängas upp. Åh, hej då. Så hörni, det får faktiskt vara allting för den här gången. Jag hoppas ni har uppskattat en sån här lugn och harmonisk video. En del musik och bara liksom få landa lite. Jag ville testa någonting nytt. I alla fall, det var allt för den videon. Glöm inte att jag älskar er. Like, kommentera om ni vill se något mer. Önskar ni mer inte musik och lite mer när man hör när man plockar med saker. Vilka ljud vill ni höra? Vill ni att jag ska prata om någonting speciellt? Det är upp till er. Puss.